Jag heter Victoria Escobar, jag är Botkyrkabo och jag är grundare till en förening som heter Changers Hub. Min förening arbetar med rasism och utanförskap genom att tillgängliggöra framförallt utbildning till alla oavsett bakgrund. Jag tycker det är viktigt att träffas och diskutera de här frågorna för att det finns brist på sådana forum. Oftast så benämns antirasism som någonting känsligt och provokativt, men det är faktiskt superaktuellt. Och om vi kan mötas från flera olika sektorer, vare sig man jobbar från kommun eller föreningsliv eller ett större idrottsförbund, så är det jättebra. För det är så vi kommer kunna skapa mycket bättre samarbeten. Vår vision är att alla ska få möjligheten att förverkliga sina idéer oavsett startsträcka. Jag heter Melissa Besara och är ordförande i IFK Tumba Fotboll. Vi arbetar på lite olika sätt, främst genom Rött kort mot rasism, där vi håller årliga turneringar i det temat och också undervisar både motståndare som är inbjudna och ska vara med i ledarturneringen, men också internt i vår organisation i hur vi arbetar med frågor som rasism när vi stöter på det på plan och utanför. Och vi jobbar även med det i vår dagliga verksamhet genom att utbilda i alla leden. Vad gör vi när något sådant sker? Hur hanterar vi det? Vad har tränare respektive ledare för rättigheter och skyldigheter? Och hur skyddar vi våra barn? Jag heter Natalia Brichet och jag representerar balett och RSG-skolan Vackra Rosen. Och RSG står för rytmisk sportgymnastik. Från ikväll tar jag att det finns fantastiska människor som jobbar med barn. Jag har träffat många eldsjälar. Jag heter Seven Freischer Strandli och jobbar för Tullinge Fotboll. Tullinge Fotboll är en breddförening, vilket betyder att vi behandlar alla barn lika oavsett vilken etnicitet, kön eller sexuell läggning. Alla barn som är medlemmar i föreningen har lika rätt, lika förutsättningar oavsett kunskap. Det handlar mycket om att kolla hur andra föreningar arbetar och ta lärdom av hur de andra arbetar. Det finns nog inget recept på hur vi ska lösa de här stora frågorna. Därför jag tror det är otroligt viktigt att föreningar träffas, berätta hur alla jobbar och så att man får lära sig av andra föreningar för att utveckla sin egen förening. Jag tror det handlar om att uppmärksamma att det pågår, inte bara i idrotten utan överallt i samhället. Prata om det, våga prata om det och lära av varandra. Och av våra misstag. För att fortsätta arbeta med rasism framförallt så behövs det förebilder. Det behövs personer som tar initiativ, som är modiga, som vågar ta steg som tidigare inte har tagits. Och därför behöver vi bli fler som gör det. Så jag skulle nog säga att första steget handlar framförallt om mod. Man träffas inte för vi är så olika, men vi är lika på det sättet att vi brinner för människor, att vi får barn, för ungdomar, vi har stor hjärta för dem. Det är gemensamt. Det märks att alla jobbar så bra med det på olika hörn. Och de här träffarna är så bra för att det är så värdefullt för oss som förening att få höra. Men vad jobbar andra med? Kan vi ta lärdom från någonting? Kan vi dela med oss av det vi gör? Man behöver inte uppfylla hjulet på nytt. Utan hur kan vi träffas tvärs över våra idrottsgränser? Och när det inte är matcher eller annat. Och faktiskt lära utav varandra. Så jag tycker det har varit jättemeningsfullt faktiskt att få höra från andra föreningar hur man jobbar. Vilka jäkla eldsjälar vi har i den här kommunen, alltså det vill jag säga.